Byråkratibrottning är väl egentligen den största delen av den här föreläsningen, och det är ju lite vad det handlar om ibland, att ja, man kan ju inte bara gå rätt på och flyta med som andra kan, utan ibland är ju lite spelet och oddsen riggade mot den, även om det inte finns någon medveten illvilja någonstans ifrån, så är det tyvärr lite så det ser ut ibland. Och tänkte ta och börja med lite historik också, som kanske många i min generation som nu är föräldrar känner igen också. I begynnelsen har jag börjat lite dramatiskt här. Mörker var över djupet. Ja, ni som kan er bibel känner igen det där. Och det var kanske inte helt bra för alla särskilt begåvade av vår generation, med en hel del hamnar till exempel på särskola och motsvarande, och kanske inte helt rätt matchning och kanske inte riktigt få sina behov tillgodosedda där, kanske i värsta fall ännu mindre än i en vanlig klass. Så såg det ibland ut, och många var väl helt enkelt bara stämplade som problembarn, blev stökiga eller så. Och ja, mycket av det vi ser idag, men det fanns ju inte alls den begynnande medvetenheten som vi har idag. Så gryning har jag skrivit lite mer positivt då, att 97, annorlunda land, särbegåvningens psykologi, Roland Persson, som var myntade det här begreppet med särbegåvning, och ja, det var väl lite grann startskottet för att lite renässans inom det här igen, att man börjar lite mer se och förstå det här, men det tog ju och tar ju bra många år för en förändring, men det, vi skulle kunna se det lite grann som lite av ett nytt startskott. 2007, Mensa GCP:s informatörsverksamhet drar igång. Det finns ju fortfarande, att Mensa har ju informatörer som själva är medlemmar som åker runt till skolor och håller föreläsningar helt gratis. Så om ni har en snåla rackare till rektorer och så vidare, så tipsa dem. Gratis är gott. Det gör dit dem på någon personaldag eller något att föreläsa. Det gör de så gärna, och det är jättemånga bland skolorna sen som verkligen uttrycker uppskattning om det här, som att de fått på sig de här glasögonen som Mona brukar uttrycka det, så kan jag verkligen rekommendera. Men GCP, Mensa GCP i Sverige fanns redan tidigare. Jag har försökt nosa rätt på exakt när det startade, men har inte riktigt fått svar. Jag har däremot fått svar att det rörde sig liksom om ja, något enstaka mail i veckan max på den tiden. Det är ja, de som jobbar nu som informatörer eller filurokonsulter kan väl intyga att det är något fler idag som hör av sig, och det är ju väldigt positivt att det är så många fler som får hjälp, även man kan som hoppas att någon gång i framtiden att det inte ska behövas. 2009, ja, som sagt, Filurum startades väldigt lokalt i Rättvik först, sen nu finns det ju hela Sverige, jättebra nätverk att gå med i också för att träffa fler familjer och ja, respektive barn. 2010, nya skollagen, känner många igen. Ja, ibland har jag hört att det, kallas för ett förtydligande. Det var kanske lite snällt uttryckt, men ja, numera så står det i alla fall elever som lätt når de kunskapskrav som minst ska uppnås ska ges ledning och stimulans för att kunna nå längre i sin kunskapsutveckling. Det är kapitel 3, paragraf 3, jag har för mig den ska ändra till att bli paragraf 2 nu när man möblerar om lite. Jag tror det är början av 2019. 2014 också så kommer Sveriges kommuner och landsting med en handlingsplan för särskilt begåvade barn och elever, som är ett samarbete mellan ett antal olika kommuner då, som är antagligen de första kommunerna att skaffa en handlingsplan för särskilt begåvade elever, och också har utvecklat den här så att andra kommuner slipper göra allt i arbetet själv. Så om ni inte gjort det än, så lämna ett medborgarförslag till er kommun att ta och anta den här handlingsplanen. Det kan vara i bästa fall mycket som händer på en gång då, om de börjar få de här insikterna och verkligen följer handlingsplanen. Elisabeth Mellroth, som vi kommer att se på måndag om ni antingen är närvarande eller tar och ser på streaming eller video efterhand. Hon var central i arbetet också med den här handlingsplanen.
2015 kommer då Skolverkets stödmaterial, och det är ju, står ju väldigt mycket bra där i, även om man har varit lite försiktig ibland och inte riktigt vågat, ja, man har varit väldigt diplomatisk och så vidare, men det är väldigt, väldigt positivt att den finns, och man kan ju alltid hänvisa till skolan till den, och det som står där i, det är ju Skolverket som ställt sig bakom det, så det är ju, har lite auktoritet på så sätt. 2015, ja, Brainchild, hurra. Och ja, i ärlighetens namn så var första eventet var ju precis i början av 2016, men vi började planera det 2015 redan, och jag tror jag utlyste det också då. 2016, Skolinspektionen larmar. På en del skolor tycker runt 2/3 av eleverna att de får för lite utmaningar. Och det här har man kommit fram till då i en enkät som gått ut till i princip alla landets 9:e klasser. Så det är riktigt anmärkningsvärt. En 1/3 i genomsnitt över landet. Kanske ännu mer anmärkningsvärt, och som inte uppmärksammats lika mycket, kanske lite av diplomatiska skäl, är, ja, det är ju inget citat då, utan det här utläser man själv av statistiken, att på en del skolor tycker runt 2/3 av pedagogerna att det är viktigt att eleverna får vänta in varandra så att alla kan gå framåt tillsammans. Inte helt lyckat för särskilt begåvade elever. Och 1/3 i genomsnitt över landet. Men ja, om 2/3 tycker att de får otillräckliga utmaningar och 2/3 av lärarna inte ens har den ambitionen, det kan vara problematiskt att vara särskilt begåvad elev i den skolan. Och det är lite stelbent då hur det ser ut och fungerar då, vad som är möjligt i den svenska skolan. Exempelvis barn som klättrar på väggarna i förskolan och får börja i skolan i förtid. Då har de barnen en möjlighet att göra det enligt skollagen, men inte rätt. Och det blir ibland omöjligt och väldigt fel. För att det är oklara besked från Skolinspektionen, inte minst, som tar och avskräcker många skolor med att Skolinspektionen i allmänhet har lite som sin grej att om man ringer in och frågar något så kan de ju bara, kan de inte svara ja och nej som vi andra, utan det är ju väldigt så här att har exakt det här att ha provat i något prejudikat och så vidare, nej, då kan vi inte säga att det är tillåtet, ungefär så. Och det gör ju självklart skolor väldigt oroade, och särskilt då här om en skola ringer in och frågar, får vi anta ett barn som stått i kö hos oss sedan det fick personnummer, men som tillhör fel årskull? Får vi anta det istället för den här eleven som ställde sig i kön igår men är född i rätt årskull? För den föräldrar kanske blir sura om de inte får plats. Och då den som har rätt årskull, då borde de väl få plats före. Och ja, Skolinspektionen, vi kan inte säga det. Det har inte varit ett prejudikat, och då kan skolorna i värsta fall dra öronen åt sig. Och sen åt andra hållet, är det tillåtet att göra så, att åldersdiskriminera på det sättet? Ja, tydligen är det det. Skolväsendets överklagande nämnd har testat ett sådant fall där det var ett barn som egentligen enligt antagningskriterierna borde ha fått platsen, men var fel årskull. Och minns jag rätt så var inte ens det ett av antagningskriterierna. Men det här barnet fick inte platsen då, och skolväsendets överklagande nämnd tog och bedömde att det här gick ju helt korrekt till. Så att det är tyvärr i praktiken kan man behöva nöja sig med skolor som inte har någon kö. Och då om man kanske redan från början har behov av en skola som kan ge extra stimulans, kanske till och med som är lite dopad av att ambitiösa föräldrar till barn som kanske inte är särskilt begåvade men ställer sina barn där. På många sätt är det någonting negativt i samhället, att det leder till inlåsningseffekter och så vidare. Däremot för en del särskilt begåvade barn så kan ju det ändå innebär att de får lite mer vad de behöver i form av högre stimulans än de hade fått i en mer mixad skola. Så att det är ju plus och minus med allting. Men då om vi ser vad liksom experterna säger här med exemplet Ellen Winner, så säger hon att placeringen med jämnåriga räddar inte barnet från utanförskap, utan istället berövar det viljan att lära sig.
Och det är de exceptionellt begåvade, icke-accelererade barnen som hamnar utanför. Och när de inte accelereras finner dessa barn att de saknar likar. Då de ju är allt för olika sina jämnåriga kamrater. Ja, som jag nämnde i tidigare föreläsningar så kan vi fortfarande med jämnåriga kamrater som inte är särskilt begåvade givetvis ha många lekar, umgänge och så vidare som ändå kan vara väldigt givande och kan ha väldigt goda kamrater. Så, men barnen kanske inte kan spela ut hela sig själv och spegla sig som man kanske ibland behöver också. Och här har vi Frans Mönks, också en annan expert, som säger att skolan måste vara med på tåget med acceleration, för en åtgärd mot skolans vilja leder nämligen ofta till en självuppfyllande profetia. Skolan kommer medvetet eller omedvetet att se till att dess avvisande inställning var riktig. Skolans negativa förutsägelse ska gå i uppfyllelse. Förloraren blir eleven. Och det är ju tyvärr det ofta vi har att ta och arbeta med den här byråkratibrottningen, att det är ju en sak om man kan brotta sig igenom byråkratin. Men sen är det ju att samtidigt som vi måste göra det så finns det ju människor där bakom också. Om de känner sig överkörda eller att det bara är det här inte går ihop med deras världsbild, då är det tyvärr ofta barnet som hamnar i kläm. Så att ja, börja gärna med att ta dit GCP-informatörer och sånt och få dem att få på sig glasögonen. Det kan, när de väl fått det, då kanske de själva är villiga att hjälpa till att manövrera i snårdjungeln av regelverk. Då blir det väldigt mycket enklare. Så det går inte bara att tvinga på en skola något sånt här. Och det är också det här ofta med de här vissa skolor, 2/3 av lärarna som tycker att elever ska ta vänta in andra elever. Ja, men, ta inte bara dask på fingrarna utan liksom upplys. Man måste ibland ha lite tålamod. Det är som det är en attitydsförändring och så som behövs också. Kulturförändring. En box i taget, ett annat problem. Det är att ja, dels så är det oklart lite hur långt rätten till den här ledningen och stimulans att nå ännu längre, hur långt den sträcker sig. Sträcker sig bara inom ja, lågstadiet respektive mellanstadiet och så vidare, inom vad lärarna har kompetens inom, och sträcker sig bara till slutet av grundskolan, eller hur högt upp gäller den här? Där går det tyvärr inte riktigt att få klara besked idag. Och Skolinspektionen säger själva också att de saknar verktyg att se till att den här delen av skollagen efterlevs, så att det finns ju i princip inga fall där det är någon skola som har blivit tillrättavisad, och det kanske kommer att ta ändra sig. De är ju på många sätt är ju Skolinspektionen ändå medvetna, så att vi hoppas på framtiden där, men vi får väl puffa lite också. Men det finns ju det här att en elev i grundskolan har rätt att göra prövning i ett eller flera ämnen, och det kan ju för de lite äldre eleverna som börjar närma sig slutet av grundskolan vara en befrielse att man kan ta och göra det och få ämnet överstökat. Det har man rätt att göra. Och även i gymnasieskolan, faktiskt redan om man går i grundskolan, en elev som inte är elev i gymnasieskolan har rätt att genomgå prövning i alla kurser som får finnas på ett nationellt program, men kanske inte alla sådana speciella program som bara finns på vissa ställen. Avgift upp till 500 kronor per kurs eller ämne då, så att det här är ju också lite problem att ja, men då sitter man igen här, de som upptäcks, medelklass och så vidare. De kanske också har råd med det här, men det ska inte vara en klassfråga heller. Och även om man har rätt att ta och genomgå prövning på gymnasiet, så har man inte rätt till undervisning i gymnasieskolan. För det är inte tillåtet att vara inskriven i grundskola och gymnasium samtidigt, utan då får man göra någon sorts lokal deal där skolorna emellan. Däremot så högskola går att kombinera med annan skolform. Så att rent hypotetiskt så skulle man kunna ta och börja på högskolan innan man börjar på gymnasiet och innan man ens har gymnasiebehörighet. Så det, jag tror inte jag har hört om något sånt fall, men hypotetiskt så skulle det kunna gå. Men högskolan brukar ju ofta vara att det är mer informella system idag då, att man snackar ihop sig med någon lärare som ändå
har hjärtat på rätt stället och att man kanske lär en lite sparar poängen och sen när barnet har högskolebehörighet då tar man och cashar in på de poängen i bästa fall då om läraren jobbar kvar i skolan och så vidare. Känns ju kanske inte helt riktigt bra att det bara finns den möjligheten, även om det är självklart all heder till de här lärarna som gör det, det är som toppen. Men det finns, om man skulle vilja få högskolepoängen på en gång, så finns det ju bedömning av reell kompetens för alternativ behörighet. En högskola ska göra undantag för något eller några behörighetsvillkor om sökanden har förutsättningar att tillgodogöra sig utbildningen utan att uppfylla behörighetsvillkoren. Man skulle kunna tänka sig att det skulle kunna vara en möjlighet för en del särskilt begåvade, särskilt om de på samma gång är högpresterande. Däremot i praktiken så är det ju ja, antagligen väldigt, väldigt svårt att få igenom det. Högskoleprovet skulle kunna vara ett sätt att visa sån här kompetens och också om man blir beviljad kompetensen någonting mätbart som man skulle kunna konkurrera om platser med. För jag menar, har man inga gymnasiepoäng, inget högskoleprov, även om man får behörighet, men vad ska man konkurrera med för något om platserna? Vilken urvalsgrupp söker man inom? Tyvärr då så tog regeringen i somras och bestämde att högskoleprovet får 18-årsgräns år 2022. Så passa på innan dess om ni har yngre barn som kanske skulle behöva börja i förtid i högskolan. Kanske samtidigt som ja, gymnasium eller grundskola. Sen också upp till 3 års studiebidrag kan brinna inne. Det är ju också väldigt värt att ta och känna till. Att det här studiemedlet på gymnasiet, det är ju bundet just till gymnasiet. Och bara för att man är särskilt begåvad börjar göra högskolenivå tidigt kanske inte det betyder att man gör livsvalen mycket tidigare än andra, kanske till och med senare än andra. Och då kan man liksom, i värsta fall 3 år tidigare än andra få slut på studiemedel eftersom ja, man aldrig fick något gymnasiestudiemedel eftersom man gick direkt från den här tiden då man hade mer barnbidrag till högskolans studiemedel. Sen den ofattbara skräcken, återigen jag är lite drama queen idag. Skolverkets forskningsgenomgångar, de fokuserar på nivågruppering egentligen med andra urval. De tar egentligen, de säger inte det riktigt uttryckligen alltid, men det låter väldigt mycket som att det här är dåligt för alla med nivågruppering. Det har blivit någon sorts sanning och det gäller ju inte, om man kollar den forskning de refererar till, så gäller ju det inte de absolut högst begåvade eller presterande. Ska se här vad de säger. Nivågrupperingar som baseras på förväntningar på elevers prestationer har ofta negativa effekter på elevers lärande och skolresultat. Ja, men det stämmer ju rätt bra på många. Det finns en del inlåsningseffekter att om man tar de som presterar sämst och sätter dem i en särskild grupp för det, då vänjer de sig om sig vid att prestera där och får en som en självbild, men det är här vi är och så vidare. Det finns en hel del negativa effekter som forskningen ändå har visat. Och det finns också en del forskning som visar på att negativa effekter om man kapar av liksom 20% i toppen och så som inte är helt ovanligt i USA. Men det här att man mer tar kanske de extrembegåvade eller 5% eller något sånt och kanske inte så mycket går på prestation utan går på behov. Det finns det ju mig vetligen inget som pekar på att det skulle vara negativt på något sätt. Varken för dem eller för de eleverna som de ibland lämnar. Och det är något som tyvärr osynliggörs idag. Det står också i en text från Skolverket att som den här blivit rätt välspridd den här formuleringen. Skolverket slår fast att nivågrupperingar och särskilda undervisningsgrupper måste vara tillfälliga. Måste vara tillfälliga. Och kontinuerligt utvärderas. Annars kan så kallade inlåsningseffekter uppstå. Det här har ju många uppfattat som att det är en lag, det är ett direktiv. Det här måste vi ta och följa. Det låter ju väldigt strängt. Men jag tror jag gick lite på djupet på vad innebär det här. Är det verkligen så? Nej, det är det inte. Det är ju Skolinspektionen som skulle kunna daska på fingrarna. De svarar då på direkt fråga att skrivelsen den är en kunskapsöversikt
och således inte tvingande. Så att om det är någon som har fått för sig det här, de kanske själva, många lärare börjar ju märka att det ger ju ändå en del positiva effekter med den här nivågrupperingen, men vi vågar inte och så vidare. Jo, våga. Det här är faktiskt tillåtet. Här har de ju skolinspektionen jätteklart svar. Och sen också Miracle Gross, en av de mest framstående forskarna på extrem intelligens. Hon säger också att vad gäller akademisk och social utveckling så rekommenderar jag praktiskt taget alla internationellt erkända auktoriteter på särskilt begåvades utbildning och psykologi att intellektuellt begåvade barn ska grupperas tillsammans under en betydande del av sin undervisningstid. Och det är ju rätt tvärtom mot hur det låter på Skolverkets redovisningar av forskningsgenomgångar. Alla begåvningar är jämlika, men vissa begåvningar är mer jämlika än andra. Tester och prov, de får utgöra villkor för antagning först från högstadiet. Och då enbart i förmågor såsom idrott, musik och konst. Det är ju lite konstigt egentligen, för att om du inte får dina konstiga behov tillgodosedda eller inom fotboll eller så. Det kan du ju dels göra på fritiden och du kanske inte blir jätteintrovert eller utåtagerande i skolan bara för att du inte får spela fotboll som du skulle behöva så ofta du behöver det eller så. Så att det har ju på något sätt fått lite speciell status. Och sen är det lite intressant också att se hur många elitidrottsgymnasium det finns. Medan samma ord används väldigt mycket som skällsord när det kommer till det intellektuella, vilket det finns lite andra skäl till också. Men dessutom regeringen får besluta om undantag för musikalitetstester ända ner till årskurs 1. Så det är ju, det är skillnad på begåvning och begåvning. Men spetsskolor tillåts drivas på försök på högstadiet. Och det här är ju verkligen något som har, för många särskilt begåvade har ju det här varit ett stort lyft. Men ämnesövergripande spetsutbildningar är otillåten. Utan det måste avgränsas till ett ämnesområde, till exempel naturvetenskapligt och matematiskt, alternativt mer samhällsvetenskapligt, ekonomiskt, juridiskt och så vidare. Man kan liksom inte ha över alla ämnen spets. Och det är ju också, blir ju just med ett barn som har stort stimulansbehov blir ju det lite undligt att varför inte om man liksom har ett stimulansbehov som är ämnesöverskridande. Så att det kan vi väl hoppas på att vi får förändring på. Too little too late är det också en del som tycker om det här. Att många av de här barnen kan redan ha slocknat och dessutom efter lågstadiet, mellanstadiet. Och dessutom så kanske det är för låg nivåhöjning i förhållande till vad de egentligen skulle behöva, så att det egentligen varken gör från eller till. Och dessutom så är det ju det här att antagningen brukar vara enbart prestations... man ser enbart på prestationer. Och det riskerar ju att missgynna de som är slocknade eller missgynnade. Alla de här som Mona pratar om att det är lätt att missa nyanlända från socioekonomiskt utsatta områden med föräldrar utan studietradition liksom i familjen och så vidare. Då kommer vi då till vad kan vi göra här? Jo, alla kan göra någonting. Och jag menar inte att alla måste starta Riksförbund och Brainchild, men jag menar över 2000 medlemmar i Filurum. Jag menar, skulle alla göra det? Jag menar, problemet löst. Så att, men ja, dit kommer vi inte komma. Men sprid i alla fall själva kunskap och arbeta mot okunskap, även om ni gör det i det lilla. Det är så mycket värt. Bekantskapskretsen, kollegor, inte minst om ni själva jobbar inom skola, förskola, era barns skola, internet och så vidare. Liksom ut med ordet och också skriv gärna insändare, blogginlägg och gör som poddar om ni är ännu mer ambitiösa. Där börjar det bli lite mer framåt över kursen. Men
sen också när det är andra som lägger tid på det här, gör jag insändare, blogginlägg, poddar, välgenomtänkta inlägg på sociala medier och så vidare. Se till att de får ordentligt genomslag genom att liksom dela, likea, kommentera, liksom få det att ta och uppmärksammas mer. Jag menar, allt sånt som ni interagerar med sådana inlägg gör ju att det kommer uppmärksammas av fler. Det är så de sociala mediernas algoritmer funkar. Många intresserar sig av det, ja, men då är det nog många andra som intresserar sig av det också. Vi visar det för dem. Så där kan ni verkligen hjälpa till. Det är väldigt enkelt grej att ta och göra. Kommunicera med politiker och tjänstemän på alla nivåer och lägg medborgarförslag i din kommun. Det var ju gyllene tillfällen nu under valrörelsen. Nu är det ett, ja, ett tag till nästa gång, kanske man inte ska säga så stensäkert, men ja, får ni tillfällen någon gång som bara stöter på någon som liksom snackar med dem, ring in och snacka med dem. Det, ja, det kan göra stor skillnad. Liksom berätta sig från verkliga livet. Och som sagt, medborgarförslag också. Det finns ju på Riksförbundets hemsida, finns en färdig mall ni kan ta och använda. Bara ta reda på var ni skickar in medborgarförslag i er kommun och skicka in det, så bör det ju ta och behandlas. Det finns ju ett tiotal kommuner idag som har antagit handlingsplan. Sen är det inte mål på en gång bara för att man kommit dit, utan man måste se till att den verkligen följs upp och så vidare också. SKLs handlingsplan innefattar ju att man tar utvärderingen kontinuerligt och att det finns ansvariga för de olika punkterna också. Det, ja, det ska inte bara vara en papperskonstruktion. Så att det får man ju följa upp även om det finns en handlingsplan redan. Också låt skolmyndigheter, huvudmän och så vidare veta vad du tänker och tycker. Om de lagar som finns idag, de regelverk och de tillämpas, hamnar man i kläm, faller mellan stolar och så vidare. Det är jätteviktigt att skolmyndigheter och ja, alla andra involverade får reda på det. Så att om det är tillräckligt många som tar och informerar om det, så kan det förhoppningsvis ta och spridas vidare uppåt då, så att det kanske till sist blir någon förändring. Och stöd organisationer och evenemang ett sätt jag får särskilt begåva det. Ja, det är det ni gör här idag. Ni visar ju att det här är viktigt bara genom att befinna er här idag. Ökar sannolikheten att det blir fler gånger. Ja, det är säkert många av er också som har tagit och tipsat sina lärare om pedagogdagen nu på måndag. Jätteviktigt. Bli medlemmar i Riksförbundet, i Flurum och så vidare. Dels får ni ut mycket av det själva, men också som strength in numbers. Liksom, visar ju att det här är, även om man är väldigt sällsynt, så tillsammans över hela Sverige så är vi många. Det är viktiga frågor. Och det här med att engagera sig också, det är något av det absolut viktigaste där som man inte får missa. Det är ju att inte bara som jag skulle kunna göra det här och det här och det här, om någon liksom tar mig i handen och leder mig i mål ungefär och pekar exakt vad. För det är ju väldigt mycket arbete med att liksom få fram sånt engagemang, och där kanske liksom, vem ska göra det som det arbetet? Ofta är det att det blir aldrig riktigt av. Så initiativtagande och självgående är det som behövs mest. Var en doer har jag skrivit också. Att någon borde göra, jag borde göra. Här. Glädjande ändå, om vi har lite ljus till sist. Här har vi ju alla politiska partier som svarat på en enkät som vi på Riksförbundet skickar ut inför valet. Då, ja, ni kan läsa lite mer om de här punkterna då på vår hemsida. Det är ett urval av de 12 punkter som vi har som mål att arbeta med att få igenom förändring på. Rätt konkreta punkter faktiskt. Och vi var ju beredda på att, ja, särskilt från vissa håll, att det skulle vara väldigt mycket motstånd och okunskap och sådär. Så vi blev faktiskt väldigt glatt överraskade att, ja, i princip alla punkter vi hade, det lyser ju väldigt mycket grönt överallt. Jag tror att i princip varenda en, om man skulle som har få upp det till röstning i riksdagen, så skulle den
har potential att gå igenom i en och annan form. Sen är det lite mer komplicerat än så med politiska processer, men det ser väldigt lovande ut. Men nu gäller det att vi allihop hjälper till att lotsa det här i mål. Så att återigen bläddra tillbaka ett steg. Var en doer. Liksom gör, även om ni inte gör jättestora grejer, bara gör det ni kan och orkar, gärna lite till, men ja, allting räknas. Så med det så tackar jag för mig och hoppas att vi tillsammans för in det här till framtiden. Tack Johan. Jättefint. Avsluta med att se att det ändå var så pass positivt. Så frågan är ju, man kan ställa sig ju ändå då, varför händer det inte mer? Men jag tror att mycket nyckel ligger väl i det här med okunskapen. Vi har sett flera gånger idag om det här, vi har normalkurvan, vi har några som ligger på ena sidan och några på andra. Medan ena sidan så har det funnits mer kunskap om längre tid, så vi behöver ju kämpa för de som ligger på den andra sidan kurvan onekligen. Jag tror säkert vi har en del frågor i publiken kring det här med byråkrati och mötande av skolan. Jag vet att det har kommit upp för att få skriva av prov, göras, bli behörig tidigare och så där vidare. Här har vi en fråga på en gång, ska vi se. Finns det motstånd? Bryr sig alla bara om pengarna, alla partier eller allt? Jag menar, för kunskapen och för att de ska få en bra stimulering. Om de inte får en bra stimulering leder det väl till mental obalans och depression, utåtagerande, ilska, ännu mer depression, sen ilska, sen bara ilska resten av dagen, sen bara depression hela veckan. Ja, alltså jag tror att det är viktigt att inse att alla egentligen vill ju väl i det här. Och det är ju kostnader, det är ju inte bara egentligen pengar. För om vi tänker bara rena pengar, så till exempel det här som nivågruppering. Om jag har dålig mottagning. Jag byter till den här då. Om man skulle till exempel köra nivågruppering, då är det ju i många fall egentligen skulle kunna vara billigare än det är idag. Jämför det om man skulle ha samma fabriksgolv, så skulle man tillverka så här fina diabeteskanyler och dessutom ta och tillverka så här grov järnvägsräls. Jag ser inte att det vore omöjligt, men det kanske skulle ta och kräva rätt dyr infrastruktur i den här fabriken. Medan om man lägger det som två separata fabriker, i alla fall del av tiden, då kanske det blir betydligt billigare. Så att det är inte nödvändigtvis att det kostar mer. Jag tror att inte minst är det ju den här kostnaden i form av att ändra på sina föreställningar. Det kan på gott och ont sitta hårt inne och ta tid. Och medan vi försöker som ta ändra på det, så måste vi nog ändå förstå att de inte envisas med att ha sina tidigare föreställningar för att vara taskiga, utan för att ja, det är så de har lärt sig. Och ja. En bra fråga och kanske lite svår att svara på också kort egentligen, för det är många perspektiv såklart med elever som möts eller upplever det du beskrev. Vilket jag tycker vi ska ta med oss inför måndagen när vi kommer träffa pedagoger och ha den dagen, så att det känns högst relevant. En till fråga här. Jag fattar inte riktigt det med politiker. Alltså, alla har olika åsikter, men och vissa tycker det är rätt och vissa tycker det är fel, men det finns väl inget riktigt rätt och fel. Det är liksom mer bara vad alla andra tycker är rätt som styr hela samhället. Ja, alltså egentligen, det är ju egentligen komplexa diskussioner det här med ideologi och så vidare. Ofta bygger en sorts modell av hur saker och ting fungerar som funkar liksom rätt bra på det mesta. Funkar som 99% av fallen känner dem. Och då är det klart som att om det kommer någon anomali då, någonting som bryter mot det här, då vill man ju i första hand att det kostar så mycket att inse att det här stämmer inte riktigt.
Så man vill ju helst av allt vill man ju först bara tänka att ja, men det är nog det här undantaget som är lite tokigt. Och det kan krävas rätt mycket för att inse att ja, men det kanske är den här modellen som funkar i 99% av fallen som jag anser att blir rättvisande och rättvist och så vidare. Att det är den kanske som måste modifieras eller kompletteras. Men komplicerade frågor. Det brukar ju vara med den här publiken onekligen, så det är vi väl lite förberedda på, att kanske inte alltid ha så enkla svar. Fler frågor till Johan innan vi avrundar den här programpunkten. Där har vi frågor. Jag tänkte ni skulle få en fråga av någon som inte är för sin egen skull, som kanske är lite lättare. Du sa att det fanns möjlighet eller att det fanns en rätt att få pröva sin kunskap. Och då tänker jag på högstadienivå och så tänker jag de skolor som jag har provat är ofta ifrågasätter egentligen den kunskapen som man missar och som man egentligen har gått förbi och är väldigt oroliga för den. Men menar du att man har rätt att prova sin kunskap och sen också få det betyget för den årskullen? Och har det gjorts? Ja, det finns ju inga färdiga modeller för hur en sån här prövning ska gå till. Men det ska ju finnas möjlighet att kunna få alla betyg i den prövningen. Och då får de väl helt enkelt lägga upp prövningen på ett sådant sätt att de åtminstone med liksom lite nedslag tar och testar de här eventuella luckorna också. Och liksom, ja, klarar man sig på det, då ska man ju ha det goda betyget. Sen om vi lägger till lite där just på det här med prövning så är det intressant, vad händer sen? Och då har man ju inte skolplikt längre i det ämnet om vi pratar grundskolan. Så det är ju lite intressant. Däremot så har man ju fortfarande rätt att gå på lektionerna. Men där blir det lite knepigt sen vad gäller som att har man hur mycket rätt till ledning och stimulans har man fortsatt. Det är ju inte helt klart fortfarande. Så, vi har en till fråga här. Är inte kunskapen en rättighet? Jag menar kunskap. Jag trodde att det var en rättighet. Jag menar om folk kan utveckla samhället. Om alla får ett bättre liv. Och all demokrati syftar på att alla ska få en perfekt utbildning. Då, jag menar, ingen vill ju trots allt. Ja, 1 + 1 = 2. Nästa fråga. 1 + 1 = 2. Nästa fråga. Det skulle typ ingen skulle lära sig något mer än vad 1 + 1 är. Men om man lär sig logiken i matematik, då kan man räkna vad som helst. Men ingen, de flesta verkar sympatisera fast det finns så många hinder. Det skulle inte beröra någon ekonomiskt om man skulle få gå i den svåraste skolan man har vill och ha kunskap för och allt. Korta svaret, du har rätt till det enligt lagen. Det står i lagen att du har rätt till det, att utvecklas så långt som möjligt utifrån din kunskap och dina förmågor. Sen gäller det just att, ja, vad händer om skolan bryter mot lagen så att säga? Kan man tycka att man kanske inte är helt lysande föredöme om man som vuxen bryter mot lagen gentemot ett barn, men det är ju där vi är nu, att Skolinspektionen måste som hitta sätt att få det här att fungera, den här kontrollen, samtidigt som vi hoppas att vi kommer före med att få så många skolor som möjligt att ta och förstå och vilja själva att liksom inte ens om de fick hamna där att de inte gör på det viset. Är det så att de som är särbegåvade då, har de en större chans att komma högre upp? Och finns det några som har bättre förutsättningar i just den gruppen för särbegåvade att komma högre? Ja, alltså det är ju klart att det är ju på många sätt, ja, dels är det ju klart att man har ju högre potential om man har en högre generell intelligens. Men sen är det ju många av de här miljöförutsättningarna, hur långt du når i förhållande till ditt potential. Det beror ju mycket på, som har du föräldrar med och familj med studietradition. Tar dina
lärare och ser dig som ett stökbarn bara, eller liksom ser de potentialen i dig och liksom tar det på allvar och ger dig den stimulansen och så vidare. Det är jättemycket sånt också som spelar roll, och det är klart som att har man en extrem begåvning och de här förutsättningarna i skolan, allt runt omkring en, ger en förutsättningar, tur med var och som vem och så vidare man föddes och tur med vilka skolor man är i, vilka lärare man får, då är det klart som att om allt det klaffar, då finns det ju inte så mycket gränser för hur långt man skulle kunna nå och även hur långt samhället skulle kunna nå då med dessa individer. En till fråga. Jag har en fråga som rör vad som händer sen. Jag tänker på det här med extrem acceleration och uppflyttning. Om man då har flyttat upp 3-4 år och går ut nian då 3-4 år för tidigt, men man kanske inte har så extremt höga betyg, fast man har ju läst in allting mycket snabbare. Så det bidrar ju då till att man inte har de där toppbetygen. Då är det ju svårare att komma in kanske på den skolan man vill sen. Och om man då, alltså det blir ett problem där, för om man hade valt att fortsätta vara inskriven i en lägre klass men läst svårare, så skulle man kunna få högre betyg. Alltså det blir väldigt knepigt alltihop där. Att, ja. Egentligen kan man ju som sagt ta högskolepoängen samtidigt som man går på grundskolan. Så ja. Att, egentligen skulle man ju kunna det. Och även via prövning ta gymnasiepoäng. Men det kostar ju pengar och ja, är ju lite knepigt om man har inte rätt till gymnasieundervisningen kanske. Så att det är ju, ja, det finns ju, det är lite balansgång det där. Ja, eller om man skriver in sig helt i en högre årskurs och sen går ut med lägre betyg, fast man har kompetensen att läsa den här svåra kursen. Mm. För man har gjort, alltså det blir, skulle det kunna finnas en kompetensprövning på ett annat sätt för, ja, de, alltså det eleverna? Finns ju med prövning till exempel, så kan du egentligen ta och pröva hur många gånger som helst. Så att du kan gå den vägen, välja ett ämne i taget och bara köra på tills du får det betyg du vill ha, om du är resursstark och har pengarna. Ja. Inte lika för alla, tyvärr. Ja. Men det går väl inte om man en gång har gått ut nian, då, 3 år för tidigt? Ja, lite. Jag ska inte svara på den, för jag är osäker. Ja. Ja, det är en knepig sits där, att man ska behöva tänka på sånt när barnet mår bäst. Ja, och sen som sagt det här att man inte tappar de här 3 årens gymnasiestudiemedel också. Där kan man av den anledningen vilja ta och hålla ner sig i årskurs. Vad sa du särskilda? Jag vet inte vad det heter, men det finns en särskild kvotgrupp som man kan söka på gymnasiet, som en del särskilt begåvade har använt sig av. Ja. Det kan man säkert söka på, jag vet inte bäst. Ja, just den är inte jag. Nej, men det finns möjlighet. Men det är särskild kvot kan vara bra att kolla upp. Har vi något att följa upp där? Vad händer sen? För det börjar komma en del elever nu som är de första som går ut. Det ska definitivt jobbas på. Alla föräldrar som är med om det här, som snackar med oss i Riksförbundet och berättar om era erfarenheter, så försöker vi föra vidare dem. Som sagt, verkligen, den här samhörigheten och nätverken, det är ju väldigt viktigt, i synnerhet som kompetensen ute på skolorna bland pedagoger har sina brister ibland på grund av den här okunskapen. Så att där får vi hjälpas åt. Precis som Mona nu har lyft hur det är redan på förskolenivå, så behöver vi också titta på den här problematiken. Hur blir det när du går upp och så? Så att det finns onekligen många plan att jobba vidare på. Så att det är jätteviktigt att vi fångar alla möjligheter vi har kring kompetenta människor omkring oss. Och även om man inte känner att man har en kompetens, så har man erfarenheter som kanske förälder eller vän, släkting, pedagog eller så. Så att vi delar med oss av det. Och det är det vi gör nu. Jag vet inte, jag ser inga fler händer som viftar. Där har vi nu en till fråga bara för det. Jag ser någonting i motljuset här. Micke på gång. Jag undrar om det är någon som har tänkt på utifrån pengar. Det finns ju stora kostnader för samhället om folk inte når sin fulla potential. Så, destruktivt leverne och allt vad det kan vara. Och samtidigt så en skola som skulle klara av att fånga upp de problem vi pratar om här, och att skulle kräva att skolan var mer skräddarsydd för vissa individer. Det skulle vara en dyrare skola att driva, men det skulle också kunna ge vinster, att många mer når sin potential, att ställa både liksom den negativa kostnaden mot potentialen här. Då skulle man ju säga att vad skulle det krävas för samhällsinsats i form av pengar för att bygga en skola som fångar upp det vi pratar om nu, och sen ställa det mot
att inte göra det, då så skulle man kunna lägga fram det och man ska driva frågan mot politiker, inte bara utifrån rättighetsperspektiv. Jag tror som sagt fortfarande att mycket som rör sig om liksom världsbild och ideologi snarare än kostnader i pengar. Specialisering behöver inte nödvändigtvis vara dyrare. Om du som har två olika fabriker som tillverkar lite olika produkter istället för två fabriker som båda två tillverkar allt. Och också om du tar det här med att om du kan hoppa över gymnasiet helt i praktiken eller som kapar 3 år sammanlagt av grundskola och gymnasium, det är ju 100 000-tals kronor i besparingar för samhället där. Och ja, tacken man får är ju egentligen 3 års gymnasiestudiemedel som brinner inne. Så att det är lite knasigt. Det kan vara en bra affär för samhället definitivt att ta och investera pengar i det här, ja. Ja, alltså det här är ju sånt, alltså man ska inte väga speciella behov mot varandra, även speciella behov som bara innebär kostnader och inga potential för framtida intäkter till samhället. De ska också få allt de behöver och som ska lägga liksom så mycket samhällsresurser vi kan skramla fram mot det på det. Men ja, i längden så är det lite som du liksom antyder också det här med att liksom varje tusenlapp investerade i det här, det är ju verkligen en investering som verkligen kan ge avkastning. Avkastning som kan användas för allas väl, som kan användas för att utöka välfärden. Så på så sätt, du är inne på något väldigt viktigt här onekligen, för det vi har kunnat se under dagen är ju också att det handlar ju om det här utanförskapet, eller just att du har en annorlunda känsla. Det kan bli kostnader. Ja, och där finns det ju till exempel försäkringsbolag som också tittar på och vill uppmuntra till att ha en, som onekligen har ett avkastningskrav och ett annat ekonomiskt fokus i sin verksamhet kanske som aktiebolag snarare än kommuner, där det tydligt har visat sig är ju lönsamt när du sätter in resurser tidigare, att det betalar igen sig mångfaldigt. Men det är ju onekligen, vi har den skola vi har idag eller den politik. Så det, och där är det viktigt, det var bra tips tycker jag från Johan, det här med att det också finns färdiga mallar att skicka in också för att lägga på sin skola och lägga på sin kommun. För det kanske är ett motstånd för många att skriva sånt själva, så det var ett bra tips tycker jag. Vi har en till fråga här, så vi går vidare. Ja, det var ingen fråga, jag var bara tvungen att tillägga, för jag har ju lyssnat hela dagen på det här och stått och filmat, så jag har ju hört vartenda ord under hela dagen. Och jag är särbegåvad. Jag gick ut gymnasiet med 2950 poäng och gränsen är ju då 2500 för att få gå ut gymnasiet. Det berättade jag jätteglatt för Mona när hon upptäckte mig som särbegåvad. Tyvärr kan jag idag säga att jag gick inte ut gymnasiet, men jag har 2950 poäng. Men tyvärr, enligt ramarna för hur ett program ska se ut idag, så uppfyller inte jag de kraven, för jag läste många extra ämnen. Men de gick inte in i ramarna för att få gå ut gymnasiet. Jag jobbar med annat idag och trivs med det jättebra. Men jag hade absolut önskat att jag hade fått studera. Tack för den reflektionen. Det är väl det som jag tror många föräldrar är rädda för. Just att barnen ska mötas av, lite som du var inne på med den här frågan. Vad händer? Du har de betyg du har fast du har gått ut och så vidare om du har accelererat. Viktiga och svåra frågor onekligen. Det är någonting vi får fortsätta jobba med. En till fråga. Vi har pratat mycket om att man behöver mer stimulans och accelerering. Men det är också det här med att vara väldigt självkritisk och ha de här extremt höga målen. Att lärarna också behöver hjälpa till att visa barnen vad räcker det. Min dotter, hon stressade sönder sig för att hon var aldrig nöjd med en uppgift. Hon lämnade aldrig in den, för i hennes ögon var den aldrig tillräckligt bra. Förrän en lärare satte sig ner med henne och verkligen visade varje delmål. Du har redan nått ett A, det räcker, du behöver inte stressa mer. Och det är, liksom, det är inte bara berikningen, utan ibland så gäller det också att bara visa what's good enough. Liksom, att man
Så att man kan begränsa sig och inte bara rusa iväg. För det är många som är tillräckligt stressade ändå. Man behöver liksom inte spä på den stressen ännu mer. Mm. Det var väl det Mona var inne på här tidigare idag. Och vi har tagit upp det på andra Brainchild-dagar också. Just problematiken med att en del elever inte lämnar in sina arbeten. De är för perfektionistiska helt enkelt, och det är ju en jätteproblematik. Och den här läraren då som bemöter, ja, men varför gör inte ungarna uppgifterna om de är så himla smarta? Och det är kanske inte riktigt en kommentar som behövs, men samtidigt finns det då en okunskap hos pedagogerna, så till deras försvar så kanske det är en tanke som kan dyka upp, och det är det vi behöver jobba emot för att inte barnen ska behöva mötas av i sin vardag. Hade vi fråga där? Nej. Då tror jag att vi avrundar den här programpunkten. Tackar Johan igen. En applåd för Johan. Har vi det sista kvar på dagen med en frågepanel som startar 15.30. Så nu finns det chans att få lite ny syre och röra sig lite grann om ni behöver det. Och så möts vi 15.30 igen för vidare frågor till de som har varit här och pratat under dagen, och så fundera igenom vad ni har ytterligare för frågor, och om ni av någon anledning inte har möjlighet att ställa dem själva så kan ni komma fram till mig nu efteråt också, ska jag förmedla det. Så tack så länge, vi ses 15:30 igen.